Att allt ska vara så svårt att välja. Ja, ja det är det. En korg alltså. Du tog min korg. Nej, jag tog den här ingången. Ja, det var den jag skulle ta. Så. Men du kvittar väl, de är likadana. Så, ska jag ta den eller? Va? Jag har ju mina bobbar här. Jag skulle ha den här. Ser du killen där borta? Jag tog min koj. Jag vill inte leva i ett sånt här samhälle. Jag lägger mina vinder va? Fest ikväll eller? Va? Folköl. Nej, det är... Fint ska det vara. Det är matchen ikväll eller? Vilken match? Det är derby. Pingpong. Pingpong derby? Ja, ja. Vilka är det som spelar då? Ja, det är lustigt. Va? Är du superpopulär då? Nej, jag kan inte. Jag ska till kyrkan på söndag. Jag ska på tidigt. Nice, jag med. Är du tro eller? Ja, som fan. Ja, var sitter du på söndag då? Andra raden? Tredje raden? Fjärde raden säger vi. Vi ses där. Jag ska nu ta gå nu, tänkte jag. Vänta lite nu. Det där är min korg. Oh. Fast hade du chili con carne i din? Nej, jag tror inte jag hade det. Alltså, är det inte din korg? Okej. Okay.